Ja, hur fan ska vi bli av med den här skiten då? Får vi åka ner med det till tippen antar jag, eller? Till tippen? Ja. Stopp och belägg nu. Nej du, vi får se till så Anders får med sig skiten i sopbilen bara. Fast det kommer han ju aldrig göra. Leif, du vet ju hur petig han är med sånt här. Ja, man kan ju testa. Va? Han är petig men han är inte smart. Vi tar farmors gammellampa där. Och soffan. Och så lite sopsäckar så ser vi vad han gör. Kan alltid prova. Ja, testa kan vi alltid göra. Jag vet inte om det kommer gå, men... Jo, men vad fan, man måste våga lite här i livet billigt. Vi kan testa. Han kommer aldrig stanna nu. Jag har sett den. Nej. Ja, titta här. Jag heter Lort Anders och jag har typ inga hjärnceller. Så jag plockar i folks skit. Oh, nej, men titta, en gammal mögel i soffan. Ja, men titta från ett dödsbo. Gud vad härligt. Kan jag ligga och bajsa i den här soffan? Idiot!